laddad nu. Slut på matta 3, där vinner Nikolas Alstermåne. På matta 3 ska vi då ha match nummer 253. I röd trikå Sofia Hedqvist Sandviken och i blå trikå Ellen Weber Falköpings ABK. Orsas hemsida. Det är bara att söka på Orsas.com. De har tydligen redan börjat lagt ut det. Sen under morgondagen så kommer resultaten fortlöpande läggas ut. Så det är bara att gå in och titta där. Ja, Alexandra! Kör nu då! Fortsätt jobba! Bra! Bra, Alex! Inga mer skador nu bara. Åh, bra! Och tar vi en till på en gång. Och en till så är det klatschen. Ja! Matchen på matta 2 slut. Härligt! På matta 2 ska vi då ha Josef Rokos Söder Norrtälje. Och då hoppar vi över matcherna 325 och 326. Så på matta 1 tar vi match nummer 327. I röd trikå Naim Itajev Husum och i blå trikå Andreas Berg Gustafsson Ekolodet. Ja, det är bra. Nu kör vi, nu kör vi. Ja, bra! Syn. Vad fan, han måste upp. Nej, det var ju... Nej! Jag fattar han fram på utan. Men han kör ju en rullning då. Niklas gick in där. Luran igen. Ja. Åh, oh, shit. Nej, jävlar.
Henrike! Okay.